Der rote Stau, Euro, bland Vogelenglern. Der Flieger, bland den nackten Träden, zum Bremser in den wechselnden Stormen. Varje Vogel ropar med sitt rop, varje Engel. Det är som en hadesstorm. Men stormen kommer också från paradiset. Den far över den nakna marken, över kalkflatorna, över enarnas mörker. Jag hör nu min mor ropa bland fåglarna. Jag ser hur änglarna församlar sig. Sedan hur det lyfter från fälten, svävande. Dessa änglar bär sitt ansiktes ljus, sitt ansiktes mörker mot vinden. Det bär framtidens utplåning. Är det snart tid för min mor? Jag hör hennes rädsla i rösten, pauseringarna, ljudens inre avbrott är andra. Jag ser hur hon förbereder sig. Vad ska jag vara för henne i detta? Hur? Kan jag nu släppa ner skydden, skärmarna? Jag vet inte. Också inför döden är styrkan fruktansvärd. Men jag kan ge det som genomtränger skyddet inifrån. Om också sammanträngt en enda stråle av ljus. Ariadneväggarna skimrar. Det är mycket skört. Jag lyssnar också på det psykotiska. Jag ska ta in allt. De förstörda kropparna på marken i den inre skogen. Där finns redan all tid. Vi ska passera. Hur gör vi det? Hur klarar vi det utan att ytterligt såra varandra i kärlek? Det djupa andetaget. När jag andas in hela världen och smular den till stoft. Till det som är finare än stoft i den inre gudsmaterien. Jag håller ett huvud mellan mina händer i det hypnagoga. Vems huvud? Jag vet inte. Det svävar i en fristående rymd. Det finns ingen sådan. Hur rör vi vid varandra globalt, ekonomiskt? Alla samhällena smulas sönder.
Det som ska uppstå gör lika ont. Nermalningen av människor, frigörelsen enorm. Jag ser på hatet utifrån. Undrar vilket slags hat inne i mig jag inte ser. Klass, utsatthet och till vilken kärlek. Den globala kapitalismens rörelse. Det finns människor som förnekar att detta alls finns. Som om allt var individuella rörelser i den bästa av alla världar. Ser molnet av virtualitet kring rymdens panna. Ser min egen blindhet, det oförklarligas växande skada, intermittenta tomrum i flödet av språk. Människor som för sina livs skull försöker organisera rudimentet av kollektiv makt mot det osynliga flödet där utsugningen om och om igen reproduceras. Den mörka kvarnens bevingade knivars dans. Vi rör oss över den sköra ytan. Glasklar, mörk, speglande. Det finns osynliga hinder. Osynligt mörker, hål, öglor, slingor, nischer. Intets ljus brinner där. Åt vilket håll går jag? Ingen vet. Det finns ingen riktning. Eller allt är riktning. Dimensionernas ros öppnas i oss. Mörkt, röd eller färglös. Vi går tvärs igenom tills det inte går längre. Jag har mött dig. Du har mött mig. Det var det avgörande i kärlekens möjlighet. En dag vaknar jag och är redan död. Det är icke-existensens morgon. På kvällen hör jag taltrasten för första gången detta år. Den sjunger från träsket inne i skogen. På andra sidan vägen där jag går. De upprepade fraserna, sedan den klara tonen, dess silver.
Borens dofter börjar komma, fränt, tvekande. I natten rädslan för kvävning, det som plötsligt väcker mig innan jag somnar om. En spegelrörelse. Jag behöver inte vara rädd. Det är fullständigt meningslöst. Ljuset stiger mellan de nakna träden. Hör din röst.